börja med att ha samling. Och på måndagar har vi veckans kottar. Och sen räknar vi barnen, de som är veckans kottar. Och sen läser vi på tavlan och ser vilken det är, vilken månad det är på datumet och vilket datum det har blivit och vilken dag det är. Och jag kommer inte på mer. Ibland brukar vi ha lek. Och jag brukar lägga med Bobby ibland rita. Och så ibland så spelar jag. Och ibland pärlar. Ha djurgrupper, det finns katt, pingvin, uggla, zebror och... Här har vi språklekar, meningar, ord och rim. Vi lär oss om trulle, vi har en egen trullebok och den... jobbar i den och sen läser vi sagor om trulle. Jag vill ju, när man kör med språk så jobbar vi med trulle. Jobbar med bokstäver och meningar. Här inne har vi mattelek och slår tärningar och mattepapper och sortera. Livsviktigt. Vi har ritat vår familj. Och vi har ritat självporträtt. Det var grejt. Men då brukar jag göra saker med på sossarna. Jag gör olika instrument och sen filmar vi ibland. Berätta om frukten och det brukar jag på skolan och man brukar läsa saga och äta frukten samtidigt. När jag är ute på rast så brukar jag
Då brukar jag göra snöbollar och åka i backen. Om det inte är snö så brukar jag gräva. Varje dag har vi rast. Och alltid efter frukosten och alltid efter maten. Vi är ute i hela världen. Så brukar jag vara ute och göra snögubbar, snöfot och snöbollar. Jag kan också spela innebandy och fotboll. När vi har bytt så brukar vi måla och klistra. Och jobba med lera. Och sen har vi avslutning och sen duschar vi. Tycker om att ha gympa och spela underband och klättra upp rep. Vi har lite dörr och då brukar vi gå kring och leplats i skogen och sen har vi några matsäck med oss och sen leker vi där någon stund. Vi brukar vara på någon leplats och gå dit eller gå till skogen eller vara ute vid den gungan och leka med samtid och vara i skogen och leka i pappa. Man kan vara på deras botten och jula. Man kan och leta efter gottar och leta efter pinnar. Thank you.
av hotellkorten för att när man har varit hemma jättelänge då är det kul att leka med sina kompisar och jag gillar att leka med Lego och jag gillar att leka med dockor och jag gillar att leka med penne och rita. Lär oss massor med saker. Det är bra för vi har massa kompisar. Och vi blir aldrig ovänner så ofta. Jag tycker om att gå på tallkarten. Och jag tycker om att ha gympa och inte ha så mycket jobb. Jag tycker om Pella. Roligt på tallkarten och jag gillar att leka med Barbie och leka med och sen är det